stand on the edge, wanna feel that I'm here right now. Wanna scream from the top of my lungs, wanna show no doubt. I've been down for the count, I've been tasting the dirt too long. Yeah, but you take me high from my low, now I won't come down, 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 down. Calling out for another round, won't stop now, can you hear the crowd? Innan bordet också, det här är sämsta. Så är det bäst utav. Ja, du åkte av för ena bordet och åkte under andra. Jag vet. Det är jättekul. Och det roliga är att jag filmat också. Nej. Min häst var det så. Huvudet har filmat framben. Och din häst var döjt. Sikta på min rumpa. Du får lägga på insikta på Belmas rumpa. Då lyckas du. Fast det kommer inte stå där. Oj, jag kommer ut. Här. Kom ut. Jo, Tia, det får du göra. Du får sätta ut en pil och sikta på Bellas rumpa så funkar det. Sikta på Bellas apparat. Precis så. Det här är någonting man kan sysselsätta sig med. Stå still. Nej. Right. Hallå, jag hoppade här. När det blir så där måste du svänga runt så att den inte ramlar ner med frambenen. Hallå, du får köra härifrån. Bra! Stay runt. Bra. Ja, och så sitter du av. Och så är det bara att sätta sig på bordet så hoppar ut från stolen. Jag gör det. Kom upp! Tjuff! Kör! Jag hamnar ju bara på sidan. Du måste på bänkarna. Du styr för snett. Din häst studsar inte jättehögt för mig, men det kanske inte min häst gör för dig heller. Oj, jävlar. Du hamnar på bänken nu. Oj. Du har ramlat ner på bänken. Men nu får jag lite här stoltar. Bänk! Almas häst lyfter ashögt. Din häst ligger jättehögt. Vart syns vi? Tia, titta på snä. Oj, din häst ligger upp på min. Den bara, hallå! Hallå. Det är min tur idag. Lalalala. Hallå. Kajsa, kommer du ihåg? Ja. Alltså. Du stod på mig. Okej, prova en gång till. Okej, där studsar den inte lika mycket. Kom igen då, hästen. Upp på ryggen. Oh shit. Tia, vart är det man ska hoppa? Jag har 3 fucking löv. Jag är fucking bäst. Ja. Här. Du ska landa typ här. Ja. Ja. Flytta på din stora häst nu. Jag kommer inte upp till min häst längre. Ser du vad långt ni kommer flyga nu då? Ah! Din häst lägger upp! Oh my god! Dianas häst lägger upp på din. Alva, Dianas häst lägger upp på din. Och din flyger knappt halvvägs upp på Dianas. Min häst kan flyga till början. Nej, jag tror Diana först att hon har utbildat sig på något sätt. Diana till asen. Vi kör på 3 då, Diana. Vi sätter oss upp på 3. Okej? 1, 2, 3. Det är liksom irritationen tycker jag. Okej, vi kör igen då. Sitter du? Ja. Okej, 1, 2, 3. Oh shit! Alltså Diana flyger ashögt. Jag är rädd Bull att flyga. Ja.